Hej! Idag är det lördag och vi har nyss varit nere och ätit frukost och tagit en liten promenad. Igår hann vi inte filma så himla mycket mer för vi var trötta och då tog vi bara en promenad. Vi var och handlade lite och vi var trötta, så igår blev det inte så mycket filmat, men idag tänkte jag filma lite, visa lite. Idag skulle det väl inte bli så där jättelovande väder. Det kan bli lite skyfall och regn. Då tog vi den här promenaden nu efter frukosten. Ifall det kommer regn så vill vi ju inte gå ut då. Vi har inga regnkläder med oss direkt så där, så att vi känner att ja, men vi vill gärna passa på nu när det är fint liksom. Det är lite halvklart mulet och sådär. Men det skulle kunna vara idag och det skulle kunna vara imorgon också, samma sak. Men sen skulle det se ganska lovande ut med fint väder. Idag fyller Daniel år och han ska få sina paket nu om en stund. Han ville äta frukost först, så då gjorde vi det till svärföräldrar och sådär. Och gratulera honom på telefon, och de sjöng för honom vid frukosten på telefon då. Så att... ja, det var så fint så, sången och allting. Med två presenter till Daniel. Sen har han fått en resväska i förskott innan vi åkte, så han kunde ta med sig den och packa, tänkte jag. För han hade dåligt med resväskor och sådär. Det var en sliten resväska. Så att det var det, så en ny resväska fick han av mig med våra katter på. Och nu ska han få två presenter här nere, som är lätta att ta med sig. Jag har mer presenter hemma, men jag tänkte att jag ska ge honom dem när vi kommer hem. För att det blir så där, det blir så himla mycket man ska ta med sig, och om man har med sig för mycket, och då kan det bli så att det väger för mycket sen när man ska hem. Så det går ju inte bra. Och så köpte jag en grej i Nynäshamn igår, bara något litet så där, så han får lite extra så där. Men nu har han kommit in här och han vill ha sina presenter nu. Ni får hänga med på det kalaset också. Gratulerar på din födelsedag. Med blommor och med blader vi firar denna dagen. Vi gratulerar på din födelsedag. Hurra, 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 hurra! Tackar, tackar. Ja. Ser du vad det är? Med katterna på. Frida. Och så tror jag Saga är med. Eller är det bara Frida på? Det är bara Frida. Det är bara Frida på dem, okej. Ja. Nu öppnar man ett paket till här. Nu var ju på den andra kissen. Det var för den andra. Ja. Eller bägge två är det. Det är bägge två var det på dem. Ja, just det hade jag ju tagit. På de där fina strumpor med kisse på. Och katterna och Frida och Saga. Och hjärtan. Ja. Jag tänkte jag måste göra ett par till. Så jag gjorde det. Mm. Tack. Ja, varsågod. Så har du lite god marabou-choklad här. Med nougatfyllning. Så får du mer när du kommer hem. Mm. Så fick han ju en resväska. Jag vet inte om ni har sett den. Det är på katterna. Den fick Daniel i förskott. Innan vi började packa kläderna i. Promenad från campingplatsen, så är vi ute och går lite på stora vägen. Det är rätt så bra här, kan vi både gå och cykla.
Så nu ska vi leta på ett café. Daniel får bestämma idag för han fyller år. Så det tar ungefär en minut med buss. 20 minuter tar att gå. Så då får vi en promenad också. Där kom det två cyklister som var ute och cykla på vägen. Vad häftigt med en trästol och en lite ljus och en hatt. Det var lite fränt. Mitt ute i skogen. Precis som jag. Pension, bikini och pension. Na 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 na. Jag vill ansluta till konstmuseum eller konsthemmet. Jaha. Så det efter konsthemmet där har vi kommit. Okej. Här framme luktar det väldigt gott. Så vi tror att det är här kaféet är. Klarade vi av regnet. Det kom ingen regn. När vi satt oss och fika, då kom regnet. Det tar ungefär att gå en halvtimme tar att gå till det här bageriet då. Så att, kan man säga att man har fått en timmes promenad. Kan man säga det? Ja, säger Daniel. En timmes promenad har vi nog gått i alla fall. Fram och tillbaka. Jag har jätteblöta strumpor känner jag, för jag har ju tygskor, men ändå bra promenadskor. Så att jag känner ju längre jag går, ju blötare blir strumporna. Daniel han har inte tyg, han har lite bättre skor så att han inte är lika blöt. Men nu är vi på väg, nu kommer vi här till... receptionen, så gästreceptionen. Och precis nästan bredvid receptionen så har vi våran stuga. Det var ju jättemycket folk vid kaféet också. Det verkar väldigt populärt ställe det där. Det är så himla skönt att man ändå slapp regnet när man kom in till kaféet. Att man inte hade blivit blöt då, utan att det kommer nu. Så att nu fick vi gå tillbaka. Och det kommer nog hålla på så här till eftermiddagen kvällen någon gång enligt prognosen, så vi får se. Nu är vi snart, nu ska det bli skönt att ta av sig strumporna, för nu känner jag att de börjar bli dyblöta. Och så har jag gömt min väska under här så att det klarar sig lite under tröjan. Och nu ska vi se, nu är vi här snart. Alla dessa vackra blommor. Och här ska vi öppna dörren. Här har vi alltså ingen nyckel på samma sätt, utan vi har det via mobilen man installerar. Det är något nytt som de har här. Oj, nu ska vi försöka ta med skorna här på mattan. Åh, snabbt kommer att vara dygnet på det. Man ser det. Hej, det är kväll. Några timmar senare. Jag kan säga att regnet har inte slutat än. Det är ännu värre nu
kan jag säga. Och det har hållit på ända sedan 12. Så det har hållit på i 7 timmar det här regnet och blåsten. Och, nu blåser det mer. Så nu var vi nere i restaurangen här nere på campingen. Och åt lite sån här buffé. Sån här typ grillbuffé. Med lite kyckling, kött och korv och grönsaker. Och lite veganskt tror jag de hade också. Så nu är vi tillbaka. Och nu blåser så helt igendimmad här är jag också. Som bestämma hela dagen. Så nu vill han ha grillbuffé på kvällen. Då blev det det. Och nu ska vi nog bara lägga oss ner och ta det lugnt. Och sova snart. Och hoppas att morgondagen i alla fall inte regnar. Det kan gärna vara, få vara mulet om du vill. Men bara det inte regnar. Blåser och så här. För det blir lite så här. Inte så kul. Men vad ska man göra liksom? Man får ta vädret som det är liksom. Är det söndag här i Visby och nu ska vi snart gå ner och äta frukost. Klockan är strax 7:30. Så ska vi gå ner och äta frukost. Idag blåser det lite mer än vad det gjorde igår. Men å andra sidan så regnar det ingenting. Och det är soligare väder. Så det är ett plus i kanten. Om man vill ha lite så tycker jag att man blir lite gladare när det är lite mer sol. I alla fall. Ser man på havet också här att det blåser ordentligt. Och man ser ju fartygen i Stockholm. Och de som går till från Nynäshamn till Visby och tillbaka till Nynäshamn. Vi har ju 2 backar här som går ner. Så varje gång vi ska gå ner till frukosten och till restaurangen och havet så är det ju, då går det rätt så bra för då går det ner för. Men sen när man ska gå tillbaka då går det upp för 2 branta backar. Så man bara, oh, man får verkligen motion. Och det är ju bra. Och sen är det en del de springer på morgon här. De motionerar också och springer om. Träna lite och så. Hej, nu är vi lite senare denna söndag. Vi har kommit hem från Visby. Vi var inte där så länge som vi hade tänkt. Vi var lite trötta, så vi väntar till imorgon istället. Så vi var bara en snabbis till Visby och handlade där vi skulle. Och så gick det faktiskt en buss nästan på en gång, 20 eller 17 minuter över 11. Så vi åkte med den. Lite försening, men vi åkte ungefär hem då. Och vi har fyllt på kylskåpet och frusen lite. Så nu är vi tillbaka och har vilat en stund. Jag känner mig lite trött faktiskt, jag med. Och något bättre vi tar imorgon om man är lite piggare. Solen skiner i alla fall och det är klarblå himmel ju idag nu har det kommit. Klarblå himmel, men det blåser lite så att det är... Det är ungefär 18 grader i skuggan och kanske 25 i solen, någonting. Men vi ska väl värsa upp lite så vi ska laga mat här i stugan, tänkte vi. Så att vi tänker att vi äter inte varje dag ute, för då blir det så, det kostar ju lite. Så att igår åt vi ju här på kvällsmat här nere vid grillmenyn.
bussarna som ligger här lite med lite husbilar och så. Här har vi en röd buss som står där borta. Blåser det väl här lite när jag filmar, kan jag tänka mig att det blir lite blås. Och här borta har vi ju restaurangen och frukosten vi äter på morgonen. Snickcampingen här. Det är väl en del som är badar här, men det är inte många. Senare på söndagen så har vi piggnat till lite, så vi är ute och går. Lite en lång promenad tror jag det blir. Så vi ska försöka gå mot Gustavsvik. Det är i alla fall jättefin havsdel hela vägen här. Det är lite folk som badar. Jag tror att vi är nästan vid Gustavsvik. De har också en camping här. Här är Gustavsviks bad. Här är Visby. Stopp, Gustavsvik. Här kan man också bo. Hyra, ska vi se, stugor, lägenheter och vad står det? Breakfast, va? Frukost, ja. Här kan man bo också. Du har sett andra delen utav Gotland. Tumma gärna upp filmen om du tycker den är bra. Kommentera gärna nedanför. Det uppskattas. Tack och hej!